betyder AI för dig? Jag vet ju sedan tidigare att det betyder artificiell intelligens. Alltså någon slags smarthet som inte grundar sig i människor utan av teknik. Jag har ingen aning om vad det är faktiskt. Så jag vet inte. Smart. Ja, artificiell intelligens. Till exempel robotar och sånt, tror jag. Ja. Robotar som ersätter människan lite, tänker jag. Vad det betyder? Ja, det är någonting med robotar, typ. Ja, det måste ju vara någonting med att man tänker det här nya datasystem och allting som är kopplat med någonting, tycker jag.